Våren 2018 genomfördes 5 utbildningar i skogsbrandsbekämpning i samverkan med helikopter. Anna Henningsson och Lars-Göran Andersson har tillsammans med några kollegor tagit initiativ till utbildningarna som fokuserar på verktyget SeaTac och samverkan med Försvarsmaktens helikopterskvadroner. Nu kör vi på Sandö, vi kör på Revinge, vi kör Oskarshamn, här i Skillingaryd och på Kallinge. Bakgrunden grundar sig nog mycket på Västmanlandsbranden där vi såg att förmågan att hantera släckning från luften kontra markenheterna hade många brister. Vi såg behovet av att ensas, dels kring metoden SeaTac. Det här är ju fantastiskt om vi i Sverige kan använda samma system som man gör i stora delar av Europa för övrigt. Om det här faller väl ut och man tycker att det här är en bra satsning så kanske den här förmågan blir känd i hela Sverige så småningom.